Vet ni vart vi är på väg? Vi är på väg till Norge! Vi ska till Trollstigen och Geiranger. Geiranger som farmor säger. Hon har varit där. Och hon säger att du ska tänka på mig. När jag satt där och tittade ut över fjorden eller vattnet och trodde att det var en liten gubbe som simmade nere. Fast det egentligen var en båt med åror. Så vi ska alltså kampa och tälta. Och Oliver har ju aldrig gjort sånt här i sitt liv. Och jag har faktiskt heller aldrig kampat så sett. Men jag har ju velat göra det hela mitt liv. Men jag är ju gammal scout. Så jag har ju tältat i skogen och så. Men det har inte han. Så att alltså, det här ska bli väldigt spännande. Vi har köpt tält och vi har med gasol. Och vi har med matlagningsgrejer och sådär. Så det är väldigt spännande tycker jag. Vi har åkt bil i snart 6 timmar. 6,5. Varför pratar du så här? Och det är 2 timmar kvar. Inte alls dörande. Det är 2 timmar kvar. Ja, 2 timmar. Cirka 14,3 mil. Enligt kart GPS. Gud, proffs. Titta vad fint det är. Det ligger liksom. Ja, jättefint. Det är en byggkran också. Ja, men liksom uppe i bergen så här, även, det syns inte det, så ligger det en massa hus. Och vi har sett även topparna har även haft hus. Så det är liksom så här, även vad gör de där uppe? Hur kommer de ens upp dit? Förstår du? Nej, titta här, vattnet. Vattnet är grönt. Det är helt sjukt. Ja, nu ser inte jag vägen. Är du då? Tung väg här nu, så det är ny på fjol. Är det tung väg? Ja, men tung, så det är ny på fjol, så kanske jag kör bra vägen. Brinner hela vattnet. Nu är det ju lite stökigt, men kolla! Oj, det är gräs kvar från ett scoutläger tillbaka. Nej, ja, inte på min, jag har min och ny här. Min är hedlig. Fint! Jag vet inte, inte jättevacker kanske, men... Ifall tjuvarna kommer, jag ska ta dem, jag tar den här. Banka skit nu, de jävla. Det är fan hårt alltså. Men min... Det lutar här. Va? Det lutar. Ja, jag är så på kampen, det lutar. Kommer jag aldrig ifrån. Du vet, det är ingen säng ut. Nej. Nu har vi gjort lite makaroner, eller lite. Och så har jag glömt durkslag. Så det här är ju... Loggar du också? Ja. Jag loggar också. Jag har du. Vänd på köttbullarna du istället. Ja, du får jag. De är ju brända, Oliver. Och sen så, vad heter det, skulle vi köpa ett litet... Du kan inte vrida åt mitt håll, för jag vrider åt ditt håll. Vi skulle köpa ett litet paket med köttbullar. Nej, men då säger Oliver att vi ska köpa ett stort. Ja, så vi har köpt 1 kilo köttbullar. Det här kommer ju bli dåligt. Jag mår psykiskt dåligt. Jag äter köttbullar hela. Ja, men de blir ju de blir ju ingen kylbag. Ja, herregud. Så man tar en gaffel.
Jag får inte upp köttbullarna med den här. Inte chans. I så fall, mina köttbullar kommer hamna där då. Jävlar vad. Ja. Vad gjorde du nu? Jag fick en 10. Jaha. Jag fick en 10 igen, slänger den. Och det var 2. Klart det börjar regna när vi ska på, när vi ska tälta. Det är helt otroligt. Oh. Jag sover. Man kan tro att det är morgon för det är så ljust. Oliver, eller hur? Men visst är det ljust där inne? Det är precis som att det är dag. Ja, jättelätt att sova. Klockan är... Hon måste vara över 9:30. Ja, vi går och lägger oss. Det är för jävla... För jag är trött. Och så regnar det ju satan, kolla himlen. Eller kolla. Kolla himlen. Kolla. Solen. Oh. Och så ligger vi i en backe, så kolla här. Jag har redan glidit från min sida till hitbort. Är det? Ja. Jag är orolig för mina ägg. Som ligger i bilen alltså. En kylbag som inte kyler. Min bil var in. Ja, men jag sa att du inte skulle sätta bilen innan vi åkte. Kolla, nu kan jag ännu mer på din. Kolla på den här mysiga lampan jag har tagit. Infall. Ja, vi ska försöka sova då. Godnatt. Hej då. Frukost time. Gjort ägg, gjort gröt och jag har plockat lite hallon och så har vi gjort te. Ja, och tältet var sjöblött. Och det har regnat jättemycket natt och jag fryser och det är rått och blött. Och här är det gräs. Nu känns det ganska jobbigt för nu ska vi upp hit bort. Vi ska alltså mot Trollstigen nu. Vi ska stanna på något ställe innan men... Ja... Herregud. Herregud säger jag bara. Alltså, va? Men va? Kolla, då kommer de små där uppe! Vad jävla är det? Inte det får. Lite efter dem. Alltså, jag tror inte att vi förstår vad omständigt det måste vara att bo här uppe i bergen. För kolla här igen. Nu ser ni jättedåligt, men ni ser till ett högt berg. Och där uppe bor det några. Alltså, det är liksom... Världens sämsta väg dit. Eller det är bra asfalt och så, men det är ju kringlig krok, man får huvudvärk. Om det tar liksom typ så här, ja men en halvtimme extra bara för att det är sån krokig väg. Hur kan man ens... Jag kan förstå att man kan vilja bo där liksom, ha utsikt och sådär. Men bara att åka och handla blir ju ett problem. Det tar ju typ 40 minuter att ta sig ner. Nej, jag fattar inte. Jag fattar verkligen inte.
Och sen typ så här med skolan för barnen, det kommer ta lång tid, och sen åka till jobbet. Vad jobbar man ens med när man bor i bergen? Vad gör man? Jag fattar inte. Det är lite häftigt. Tänk vilket fint berg det var där uppe då. Vackert. Jag får typ så här, även om vi är över mer än halva tanken kvar, så blir jag sen nojig och bara, tänk vi blir kvar här! Ja. Alltså jag är ju så här, jag. Nu hörni, ska vi testa våran choklad, eller Norges choklad Freja. Det här är alltså deras Marabou-choklad, alltså det är som våran Marabou. Och jag har fattat det som att många tycker att det är typ samma smak, att det är samma choklad. Men det tycker inte jag personligen. Oliver har inte smakat den här än. Men vänder man på den här Freja så ser det precis ut som en Marabou. Det är det här svarta, eller den här grejen här. Och det står Mondelez, som alltså Marabou har också som märke där. Jag vet inte om det är ett företag. Det måste vara ett företag. Det finns en måsunge. Skitsamma. Nej men då tar! Han kan inte flyga! Han ser för jävligt särskilt. Han har tört! Nej, han är jätteful. Och sen så står det ju milkchoklad. Och det står ju precis som på våran svenska Marabou. Och så här chocolife där. Jag vet inte. Och den är extremt dyr. Den här lilla kostade 23 norska. Och det är ju typ 30 spänn för den här lilla. Man får ju dubbelt så stor för samma pris hemma. Man får typ två stora för det här priset. Doften, tycker du smakar luktar samma? Ja. Nej, det gör det inte. Vad tycker du? Vad tycker jag? Det jag tycker är rätt. Okej. Nej, jag smakar. Det är inte samma. Det smakar riktigt bra. Det smakar så här julchoklad. Är det bra betyg det? Mm. Julchoklad är fruktansvärt äckligt. Det är jättegott. Mm-hmm. En typ sån här julshop, lite julshop, julchoklad. Jag tror att de har gjort om Marabou-receptet, för att jag tycker inte att svenska Marabou är lika god längre som jag tyckte när jag var liten. Jag är helt hundra på att från 2000 där, att de har gjort om receptet. Det kan inte vara samma recept på 90-talet och 2000-talet. Never ever. Ja, men jag tycker nog fast att den här är godare än Marabou svenska. Men det är konstigt dock att den smakar lite billigare när den är dyrare. Den smakar billigare när den är dyrare, men du är i Norge. Nu kommer jag på vad den smakar för choklad. Det finns en choklad som är som är mjölkchoklad från Lidl. En vanlig deras typ egna märke. Det köpte pappa mycket för. Så smakar den, fan i mig. Där har vi det. Mm. Lidls mjölkchoklad. Jämför den med Frejas, kan ni få se. Ja, skillnad, jag tror den kakan kostar 5 spänn och den här kostar 30. Och då är det till och med mer än det, är ju helt sjukt. Det är helt sjukt. Alltså, det är moln. Regnar det där inne, tror jag. Det är nog bara dis. Får den. Hej, hej. Hej. Om, om, om. Alltså, så söta. Om, om, om. Och så la sig nästan på stenen. Du kan inte gå närmare, Oliver. Vad sa du? Gjorde de? Vilka då? Bra. Såg du verkligen det? Är ni lite jätta?
en liten länga i skogen, trodde vi, så vi kom fram till en typ, ja, Lejonkungsplattan typ. Inte Trolltungan, utan mer fast en byn liksom. Och nu har vi gått, den heter, ja, Helvetesbacken. Nej, helvetet. Helvetet. Och det var verkligen helvetet, alltså jag är så svett. Och det vi kom till var ju inte så amazing, kolla här jämt. Eller alltså, det är skillnad om du hade gått hemma. Det måste jag ju säga. Det är ett berg här då, och ett där. Och lite där. Men i övrigt tycker jag inte att det är så himla wow, eller? Och är dit vi skulle? Då skulle man nog gått åt andra håll, va? Jag vet inte fan. Vad fin det är, älskling. Nej, det är så varmt. Jag tror vi måste gå också för det regnar och då blir det blötare. Ja, vi valde ju det här när det regnar. Så det är blött på klipporna. Och mina glasögon nimmar igen totalt. Om det är så. Men jag tycker det var gött att sitta här. Ja, om det blir blötare vet du, kommer vi aldrig hem. Kan vi sätta oss på röda? Åker ni här? En bok. Läs en bok. Sa de i Greveholmsspelet när jag var liten. När man tryckte på tvn. Så sa lillan, läs en bok. Det kanske har varit en sån där grej här, men den är inte kvar. Nej men älskar, om du såg så på den bilden så var ju berget. Och skulle det vara där? Där typ. Ska du skriva? Kan man skriva? Ja. Fjärde i sjunde var det någon här. Åh älskling, då var vi inte ensamma här. Ska vi skriva? Vi kanske får stryk. Nej. Den där dalen har varit här flera gånger. Ja. Ofta har gått hit två gånger. Så roligt var det ju inte precis. Jag vill inte gå här. Nej, jag vill med dig också. Jag har panik hela vägen. Jag bara, jag vill hem, jag vill tillbaka, jag vill tillbaka. Jag är rädd för djur och björn och allt. Och nu så vill han hem. Men kolla jämt här. Alltså man ska liksom gå ner på sten och hålla sig i det här repet. Och så har det regnat. Ja, jag går försiktigt nu. Jag tänker jag går först. Ska du gå först? Ja. Ta ner kameran. Ja. Ta ner kameran. Ja. Titta liksom. Det är bara... Nej, snälla. Ta ner kameran. Ja. Nu ska ni få veta ett överlevnadstips. Är det så att man är ute i skogen och inte har typ så här vatten eller någonting vätska, då ska man plocka harsyra. Så. Ursäkta min extrema svettninghet här. Men sen så bara tuggar man på dem. Känner sig som världens kossa. Men det är så surt. Nästan surare än citron. Men varför man då ska äta det här, det är för att då, vad heter det, ökar du salivproduktionen i munnen och känner inte lika mycket att du är törstig. Bra va? Så det kan man typ äta hur mycket som helst utan att det är farligt. Det är liksom, du kan äta det. Jag vet, min farmor planterade såna hemma ett tag. Och det blir blommor utav dem också. Äntligen framme, ute. Hej! Ska du gå upp där och kolla du? Nej älskling, snälla. Snälla, nej. Jag orkar inte. Nu vandrar du. Men jag har galonbyxor i sol. Ja, det var det. Oliver gick upp i skogen och jag plockade smultron. Det var jättemycket smultron här. Och kolla vad jag hittade. Kom. Alltså det immar så för mina glasögon. Jag ser ingenting. Titta lilla grotan. Nej, oj. Vart ska du vägen? Nej, nu försvann han. Min imma på glasögon är brutal. Och min svett då? Gud. Var det någon mer än mig som... Alltså i Högboda, i min sommarstuga. Där fanns det alltid så mycket grodor. Du säger sprang på vägen när man åkte bil och grejer. Sen pytte små. Men de kan man ju inte väja för allihopa. Utan då samlade jag på dem. Så gjorde jag typ såhär akvarium till med vatten och så. Vad gör du? Vad händer? Varför är du så rädd? Jag slog ner en björn. Du får inte göra så, jag blir ju livrädd. Det är säkert jättemånga hundar som har kissat här också. Jag är sjösvett, men jag är inte så taggad på att duscha. För det var inte de mysigaste duscharna här. Ska jag berätta en sak som är lite äckligt. Känsliga varnare. Känsliga tittare varnas.
känsliga varnare tittas nu. När jag skulle gå in på toaletten så ser man, det är en sån här glipa emellan duschen. Men så var duschdörren öppen. Så sitter jag världens busch med hår. Världens busch. Jag skojar inte, det var världens busch. Det var som en busch könshår. Nu menar inte jag att det är något fel på könshår. Absolut inte. Men att det ligger på golvet. När man ska gå in och duscha kanske inte är görtrevligt då. Man kan ju ta bort ifrån sig. Man kan ju ta bort det liksom. Det är bra att det regnar för någon gång det är bajsat. Alltså allt kiss försvunnit. Det börjar spöregna. Nu har det ändå gett sig lite. Så att nu kan vi äntligen laga lite mat. Jag håller på med gulaschsoppa. Alltså det här är ju mysigt. Det måste ni hålla med om. Och så är det lite mysigt här inne. Dock är det där mindre mysigt i taket. Där det ligger vattendroppar så. Jag är rädd att det kommer regna in. Va? Har du stängt av den där? Nej, den är på. Är det klart eller? Nej, inte nog varmt. Det är så mysigt. Den jävla kalupsfyllan och filma hela ja, jävla... Ja, så är det med huvud i tältet igen. Att det är så svårt. Ja, ja, det regnar fortfarande. Eller inte fortfarande kanske, men ni ser att det är blött på taket. Några prickar så. Ser ni, där är det blött också. Det är chips. Inte. Chips. Vad gott. Plåster. Pepsi. Och så har vi babyservetter. Det har vi... Det är jättebra det. Det här fodralet. När tror jag fick det här fodralet? Det här är till tandborste, det är jättebra. Det har jag också haft i många år. Mm. Vad tror, när tror du jag fick den? Fick jag den första gången du fick en lång tandborste länge. Vad gammal var jag då? Fem. Fem? Ja, det stämmer faktiskt ganska bra. Jag har haft den sedan jag var 5 år. Mm. Jag är 22 idag. Usch. Usch. Man kanske... Nej, jag har nog inte kört. Har du tvättat den på 20 år? Jag kanske borde göra det. Men alltså den har man ju bara när man ska bort. Jättebra. Mm. Det kanske är lite snuskig. Köpte du inte samma tandborste? Jo. Oj, jag hade den här rätt i vägen. Oj, ni såg ingenting. Klockan är typ så här 9:15 och jag är skittrött. Och han vill inte sova. Jag blev lite ledsen häromdagen för jag vet att den här gick sönder. Men nu är han hel igen. Jo, här är han trasig. Titta. Den går sönder. Men den som spar, han har. Varför ska man göra sig om med någonting som funkar liksom? Bara för att den är gammal. Det har regnat satan i natt kan jag säga. Det har verkligen regnat så sjukt mycket. Alltså ni kan ju se vattenpölarna och det regnar ju redan fortfarande liksom. Det är så jäkla synd för vi har inte fått sett Trollstigen än. Det har liksom, det har bara varit regn och mulet så att vi får åka härifrån. För att vi gör frukost nu så ska vi åka härifrån. Det är ingen idé att se Trollstigen tyvärr. Allt blir så problematiskt när det blir regn. Det här trodde man inte för nu är det ju typ så solsken och göfint hemma. Men här är det ju dret. Så nu gör vi frukost och åker sen mot Oslo. Vi ska ta en innan natt på hotell där. Så att... Ja.